Du är varmt och hjärtligt välkommen till veckans webbsändningar här från Alvik och Gemensam Framtid. Lasse Svensson heter jag, processledare i Gemensam Framtid. Och bredvid mig på min sida här står Tor Tårdsson som kommer vara med här. Ja, du är en sån där människa som man ofta stöter på, inte minst när man kommer hit. Projektledare. Vilka projekt är det nu du håller samman? Ja, just nu så är det tre stycken. Det är som handlar om strategiska inriktningar på väg mot en verksamhetsplan. Just det. För den nya kyrkan. Det är med fokusområdena som jag hoppas börjar märkas här och där. Ja. Bibel och bön, uppdraget och trovärdighet. Och sen är det regionutredningen. Just det. Och det, jag tänkte att du kunde vara med här då just för att det handlar ju på många sätt om alla de här tre. Jag tänkte vi lyfter fram dem idag. Till dig som tittar så kan jag säga då att det är bara att mejla in om du vill ställa en fråga på live@gemensamframtid.se. Och det går att skicka också om du ser detta i efterhand. Och då vill du säga om inte klockan är strax efter 2 på tisdag så går det alldeles utmärkt att mejla frågor där också. Men mejlar du nu direkt så tar vi med dem här när vi kan. Ja, det som först och främst märks utav de tre områdena, det är väl kanske just nu då, det är ett utskick som på väg till församlingar med böner och blad, bibel och böngruppen då, ett fastematerial. Hur känns det med det? Ja, det känns väldigt roligt ja. Att det har kommit. Jag tror att den här idén om att vi tar vara på fasteperioden och gör den så mycket vi kan till en tid för gemensam bibelläsning, bön och reflektion under fasta perioden från mitten av februari och över påsken. Det är en mycket positiv utmaning. Det har kommit in en hel del beställningar på det här materialet, men det finns, vi har tryckt upp ordentligt så det ska räcka. Jag vet inte om upplagan börjar vara slut. Nej, vi trycker flera. Ja, det är exakt. Vi trycker flera. Så det är hög tid att komma med beställningar om ni inte har gjort det. Just det. Provexemplar alltså med församlingsutskicket som kommer nu så kan ni titta på det. Men beställ den gärna så att alla i församlingen har möjlighet att delta i det här. Sen kommer det att backas upp på hemsidan också här med sidomaterial under hela tiden. Och det är ett jättefint material och inte särskilt dyrt. Nej. Så det ska vi ha råd. Det blir billigare ju fler man köper. Är det så också? Så det är fantastiskt. Det är ett tydligt område där. Vi behöver inte nämna kanske alla dem, men det är i alla fall ett smakprov på det. Ett annat område är ju det här med de strategiska inriktningarna då. En arbetsgrupp som varit igång, ja det är ju över ett år nu. Det är väl till och med tror jag för fjol som den drogs igång. Som hade att bygga på det här som vi kallar för den strategiska plattformen. Och som ju då var GF-styrelsen som arbetade fram det, den föreningsstyrelsen. Som ju är en, tycker jag, ett jätteintressant dokument som vi också uppmanar väldigt mycket till att läsa och fundera kring. För det finns väldigt mycket fint som utmanar, som börjar detta följ mig. Och som sen har visionen tydligt uppställd, en kyrka för hela livet, det mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Och sen så kommer det då på slutet här 12 olika förhållningssätt som man, ja, vart och ett är nästan värt sitt eget studium. Har du någon favorit bland förhållningssätten där, tror du? Ja, alltså visionen i sig är en favorit som håller väldigt bra, så den har du redan läst. Det är väldigt svårt att välja, för jag tycker de är väldigt bra allihopa. Men när du frågar så sätter jag fokus på den som heter se diakoni tillsammans med vittnesbörd och gemenskap som kyrkans främsta märke. En trovärdig kyrka lever som den lär. Och Jesu uppmaning till kyrkan leder till samhällsengagemang. Vi ska vara en röst i samhället som gör skillnad. Just den helhetssynen som finns där om diakoni, vittnesbörd, gemenskap. Det är en utmaning. Mm. Sen finns det då ett förhållningssätt på slutet som säger våga prioritera. Ja, just det. Också. Och det är väl den stora utmaningen för oss nu i slutskedet av arbetet med den här verksamhetsplanen som styrelsen ska diskutera både i februari och mars nu och som sen går till kyrkokonferensen för ställningstagande inför 18 månader från 1 juli i år.
och till och med hela 2013. Ja, och det första riktiga verksamhetsåret för gemensamt. Ja, precis. Och den här verksamhetsplanen då, ser den ut som den brukar? Det är ju en sån här fråga man skulle kunna ställa, men eftersom detta är den första ordentliga för ett nytt samfund, så hur skulle du beskriva hur den här verksamhetsplanen ser ut? Är den tung, tjock, svårläst? Nej, den blir ganska kort, så det finns inget brukar som sagt. Den kommer att bli kanske på 5 sidor eller någonting sånt. Den kommer att utgå från där vi befinner oss idag. Den utgår också i förslagen till sammanfattande perspektiv och inriktningar och till de prioriteringar som finns, så utgår den väldigt mycket ifrån naturligtvis de strategiska inriktningarna, men också från alla de 21 mötesplatserna som vi har varit på under den förra hösten. Just. Där det här diskuterades på alla ställen och mycket synpunkter kom in och har varit med och påverkat. Och den här läggs fram nu då för påseende, kan man säga, till kyrkostyrelsen när möts om 2 veckor ungefär. Mm. Men sen ska den möjligen bearbetas en vända till innan den skickas till inför konferensen till för alla församlingar. Men det här du nämner, den här att våga prioritera, med den här lite en mening som i svenskan är lite kanske märkligt formulerad, men det bra ska inte få stå i vägen för det bästa. Upplever du att den verksamhetsplan vi lägger fram nu, att vi har gjort den prioriteringen och att vi lyfter fram det bästa? Ja, det är kyrkokonferensens sak att avgöra. Precis. Framförallt. Mm. Det är det. Jag tror att vi är på god väg. Jag tror att det kommer att behöva göras ytterligare en del prioriteringar i IBS förslag som ligger nu. Och det är nog gruppen medveten om som har jobbat med det. Men det blir en dialog också med kyrkostyrelsen om det. Mm. Ska vi då kasta oss över i den tredje och utav dina ansvarsområden som projektledare. Det handlar ju om det som vi förkortar RUV. Det låter ju märkligt, men det är ju regional utredningsgrupp kanske, eller vad, hur uttrycks det? Ungefär så. Det handlar alltså om hur den regionala närvaron ska se ut framöver. Det är en fråga vi sköt på från bildarmötet till kommande konferens. Och nu är det skarpt läge. Det är lätt att förstå varför det sköts upp. Ja, det är så att förstå det. Ja. Det är många komplexa frågor i den här utredningen. Först kan man säga då att den är gemensam mellan Gemensam framtid och Ekumenia. Helt och hållet gemensam, så att de förslag som kommer att läggas, som riktas till kyrkostyrelsen inför kyrkokonferensen och till Ekumenias styrelse inför Ekumenias riksstämma. Utgångspunkten som vi är väldigt överens om i utredningen är ju att församlingarna och församlingarnas behov står i fokus för utformningen av det här. Men idén är ju med en regional närvaro och regional organisation, att den lika väl som den nationella organisationen ska vara ett redskap för utveckling och förnyelse. Vi har sett när det gäller den nationella organisationen nu att förändringarna i struktur så blir ganska stora jämfört med hur det har sett ut i de 3 bildarsamfunden tidigare. Mm. Det kommer nödvändigtvis att bli förändringar också i regionerna. Vi är 3 samfund med olika traditioner. Vi kan inte bygga bara på Svenska baptistsamfundets distriktsorganisationer eller någon annan, utan vi måste forma någonting nytt som är gemensamt för alla oss i Gemensam framtid. Det innebär att förslaget som kommer, det kommer inte vara lika många som man känner igen från något av bildarsamfunden då, kan tänka? Ingenting kommer att kunna tas över som det är. Nej. Så är det naturligtvis, men det ingår ju i själva förutsättningarna eftersom det är en ny kyrka som är bildad. Ja. Sen finns det väldigt mycket gott i traditionerna, i erfarenheterna, i de resurser som finns ute i distrikt och vad det kallas på olika sätt i samfunden idag. Och det ska man naturligtvis ta vara på och förvalta inför framtiden också.
Jag ska inte pressa det för jag vet ju att ni har ju ett möte nu i veckan här på fredag, eller va? På fredag är det som jag tänkt att vara slutsammanträdet för utredningen. Så jag vill ju inte att du säger något innan ni har beslutat för mycket där. Men det är två frågor som man ändå skulle bara be dig kommentera om du kan, så att säga. Det är ju det är samtalet regioner då. För det har ju det funderas mycket kring det. Och sen är det ju också den här frågan om, som har, kanske har en mer strukturell art. Vill säga, hur är det med den juridiska personen? Så att säga, är det en kvar som en egen juridisk person eller en del av den nationella kyrkan? Hur tror du att ni landar där eller går det siamet? Ja, som sagt nästa tisdag kan jag säga mera om vad utredningen har landat. Ja. Sen är det styrelserna som ska säga sitt och avgöra vilka förslag som de kommer att lägga till konferens och riksstämma. Så det är en bra bit. Sen är det där då. Sen så är inget klart med att utredningen eventuellt har landat. Nej. Men när det gäller regionerna så hade vi ju ett förslag ute i delrapporten från utredningen i höstas som ganska många uppmärksammade då, och en del tyckte det var väl okej, men de allra flesta tyckte att det var lite för många regioner. Och det var naturligtvis främst av resursskäl. Det var 10 stycken vi föreslog då jag här. Så att det kommer inte att bli 10. Lite färre än 10. Förslaget, det är helt klart. Och jag kan väl säga så pass mycket som att inför det här slutsammanträdet så diskuterar vi 2 olika förslag som båda är på 7 regioner. Ja. Men med olika strategisk inriktning på de båda förslagen. Det betyder inte att något av dem kommer att bli det slutgiltiga. Då vet vi om ni står inför mötet i alla fall. Ja. Alltså när det gäller den andra frågan, som ju alltså handlar om distriktsorganisationer som byggs upp av församlingarna underifrån och ägs av församlingarna i varje region. Och har en egen administration, egna årsmöten och styrelser och sådär. Om det behövs sådana eller ej. Det alternativet är ju i så fall att man ser den regionala närvaron som en del av den nationella kyrkans uppdrag att finnas nära församlingarna runt omkring i landet, inte bara här i Stockholm eller Alvik. Precis. Under alla förhållanden, vilken väg man väljer, så är det församlingarna som är uppdragsgivare. Så måste det. Antingen det är genom kyrkokonferens eller genom kyrkokonferens och någon sorts regionala årsmöte. Så synsättet är alltid detsamma så att säga? I grunden är det, och jag tror att alla är överens om att det måste finnas en hög grad av samstämmighet mellan det som görs av kyrkan nationellt och det som görs i regionerna. Eftersom det är samma uppdragsgivare vi har, det är församlingarna som äger allsammans. Vilket skäl att läsa verksamhetsplanen, förslaget till verksamhetsplan är ganska ordentligt också, för det är viktigt att det landar överallt så att säga i kyrkan. Vad bra, då ska det bli väldigt spännande att höra nästa vecka, för då hoppas jag att det finns någon rapport kring detta. Det hoppas jag också. Ja, jag vet ju aldrig. Därmed så tror jag vår tid är över. Vi ska ha en fråga. Ja, en fråga gällande trovärdighet som är av de här områdena. Och det är hur GF ser på tvångsavvisningen av iraker och att hjälpa människor med aktiva handlingar som i blockader och dylikt. Det är ju så när det gäller GF så är det ju väldigt mycket som vi ännu inte har tagit när det gäller sådana här policies och sådant. Ja, vi vet ju från bildarsamfunden där att det finns ju med en hel del, och en del går naturligtvis så småningom att överta, och en del ligger ju då på styrelse och en del kanske till och med i konferensfrågor att ta i, och det finns ju en del sådana här. Men det är klart, så det blir ju alltid sådana här fall då personliga uttalanden, och det är klart att det ser väldigt olika ut för olika människor skulle jag tänka. Vad tänker du? Ja, nej, men det är ju sant att gemensam framtid har inte börjat bli operativ på det offentliga planet. Men jag tror att båda de här frågorna som ställs tycker jag ju är ett typexempel på sådana frågor som kyrkan behöver höras och synas. Mm. Till försvar för människor som är
utsatta till försvar för människors värdighet och människors värde i olika situationer. Mm. Och de internationella frågorna om flyktingskap, om migration och integration är sådana som är absolut centrala för frågan om vår trovärdighet. Mm. Det tror jag, det hoppas jag att min gemensam framtid kommer att bli riktigt tydlig i sådana frågor. Precis, och det här är en fråga som är därför den kommer nu, som är högaktuell i dagarna med massavvisning som väntar. Och det är ganska enkelt att ta ställning för den lilla och för den svaga människan. Det tror jag och hoppas jag är väldigt oproblematiskt för varje enskild människa som finns i gemensam framtid. Sen ska vi tycka någonting tillsammans, och det får vi göra så småningom också. Men är frågan ställd till oss så är svaret ganska tydligt, hoppas jag. Vad bra. Vi hoppas att vi svarar någorlunda tydligt på den, och finns det fler frågor så hoppas vi att du mejlar in på live@gemensamframtid.se. Vår tid är slut och vi tackar dig så hemskt mycket för att du har tittat på detta, och välkomna att titta nästa vecka klockan 14 då också. Och vi avslutar som vi alltid gör med en kort bön tillsammans. Vi tackar dig Jesus Kristus att du finns här just nu. Att du är verklighet, att du är levande. Och att du vill någonting med allas våra liv. Vi tackar dig att du vill utmana oss. Att du vill uppmana oss att aktivt leva som kristna i den värld som du har satt oss i. Vi tackar Herre för den utmaningen. Och för uppdraget som vi alla får stå i. Så är ljus och salt. Vi tackar dig Herre att vi får ha varandra. Att vila oss mot och lita till också i detta. Att vi tillsammans får gå din väg, den väg du kallar oss. Det blir ditt eget namn. Amen. Tack för idag.